Det är bra gjort. Vänder bort Vovoa. Hittar inläggsläge på nytt. Och där Andreas Isaksson och Rubart. Rubart snurrar runt och gör det väldigt bra. Och det är 3-2 och det är Ishizaki. Ja, det blir spänning in i det sista. Det blir spänning in i det sista. Det är inte alls vad Djurgården hade räknat med för ett antal minuter sedan när man gjorde 3-0. Men man har slappnat av lite grann samtidigt som AIK har chansat lite grann. Och nu är det verkligen spänning in i det sista. Andreas Andersson med det första inlägget igen och ett mycket bra inlägg. Och så Ruba som ju gör det väldigt bra när han går ner till kortlinjen igen. Och får in bollen till Stefan Ishizaki. Och det är 2-3 med AIK i ögonsätt. Det var 3-0 till Djurgården bara för 7-8 minuter sedan. Ja. Richard Mani.